haft några favoriter bland höstens romaner här. Och nu kommer det en till faktiskt, som hela redaktionen som har läst den här var överens om. Och det är den här, Vera av Anna Svärd. Och det är en av de bästa inledningarna till en roman som vi har sett den här hösten. Men jag har bjudit in henne förstås. Välkommen hit, Anna Svärd. Som har skrivit romanen Vera. Jag tänkte faktiskt be dig börja läsa några rader ur starten, för att den är så drabbande direkt, den här romanen, när man börjar läsa den. Ja. Vinterbrud. Det är Vanna som klär den unga bruden, snör hennes kropp hårt. Kanske är hon den enda som verkligen förstår vad det här äktenskapet egentligen handlar om, och har på så vis ansvar för det som är på väg att ske. Hon har knappt fått en blund på hela natten, legat och vridit sig i jungfrukammaren, väntat på gryningen och allt som ska hända. Hon har inget annat val än att göra som hon blir tillsagd, men att delta är ändå att delta, och hon gör det handgripligare än någon annan, som den som drar i trådarna, hårdare och hårdare, tills bruden är så smal som det bara går, och helst lite smalare. Mm. Ja, det är som en filmscen, och den som ska gifta sig är alltså... Sandrin, mm. Ja. Och hon ska gifta sig med en betydligt äldre man. En dubbel så gammal man, ja, Ivan Seder, en kvinnoläkare i en högre ståndsmiljö, som är en väldigt annan miljö, en annorlunda miljö än den hon kommer ifrån. Det är verkligen en överklassmiljö. Ja. Och det förstår man redan av arrangemanget runt bröllopet, där Ivan, den blivande svärmodern, har ett stort inflytande. Mm. Det är nästan som en Bergman-film. Vi har pratat här förra veckan om Fanny och Alexander. Det är lite sån tidsanda, känner man, med den här kvinnan som kommer in. Ja, det var viss lockelse i att beskriva en sån miljö som ligger väldigt långt ifrån vad jag själv kommer ifrån egentligen. Fast jag har hämtat lite grann ifrån. När jag var tonåring och flyttade upp till Stockholm så hamnade jag faktiskt i en jungfrukammare. Som inneboende på Östermalm. Jag tänker inte säga den exakta adressen, men en av stans finaste adresser. Och det var en totalt ny värld för mig som jag kom in i där. Och jag liksom kom in, man fick gå in på bakgården och upp genom köket och in i serveringsgången och in i den här jungfrukammaren. Mm. Så jag har kunnat låna lite grann där när jag skulle beskriva familjen Seder. Mm. För det här är verkligen... En klassberättelse också. Det som ska hända här är Sadrin som är, vad är hon, 17? Ja, 17 år. Mm. Och det är något speciellt med henne också. Lite måste man ju kunna berätta här om romanen. Ja, det blir omöjligt att prata om böcker om man inte får spoila lite grann. Ja, berätta om Sadrins öde här. När hon ska kläs till brud. Ja, alltså hon snörs ju här brutalt hårt i de här korsetterna, och det finns ett skäl till det som ganska snart avslöjas i boken. Mm. Det är lite som ett Tjechovs gevär, den där korsetterna. Alltså när man hänger upp ett gevär i en första scen i Tjechov så vet man att det måste ju brinna av. Mm. Det där geväret måste skjutas av innan dramat är slut. Och den här korsetten måste på något sätt brista, det tror jag man förstår ganska snart. Och där måste sanningen välla ut, kan man väl säga. För att det är en väldigt gravid mage som ska snöras in. Det är en 8-månaders mage som ska snöra. Hon ska liksom bli smal som en oskuld igen. Och det här är inte Ivan, den blivande brudgummen, som är far till det här barnet. Det hade ju varit illa nog, men det är dessutom någon annan än den hon gifter sig med som är far till barnet. Mm. Och det här är hennes räddning, det förstår man ju ganska snart. Men hon går nästan från ett helvete till ett annat. Men det är en räddning ändå för henne som hon såg det. En praktisk lösning också. Ja, det var väl inte helt ovanligt. Det här bröllopet står ju precis i december 1945. Och det, jag tänker, är en tid när kanske inte så jättemånga äktenskap ingick i kärlek, utan det var behov på olika sätt. Och han har ett behov. Han har en hemlighet som han måste dölja. Hon har en annan hemlighet som hon måste dölja. Så de håller varandras hemligheter lite i pant, kan man säga, genom det här äktenskapet då. Det är ju verkligen ett skenäktenskap. Mm. Och alla spelar med i det här på något märkligt sätt. Ja, det är väl det man är bra på i den klassen också, tänker jag. Väldigt mycket går ut på att hålla en fasad. Och där är väl den här matriarken, Fredrika, den som håller hårdast i. Se till att alla håller sina fasader runt sig i den här stora, stora familjen då. Alla håller sina roller egentligen. Ja, det är viktigt. Sin plats vid bordet, den får man inte bryta. Och det är en oerhört vacker början på det här, hur man ska
firar det här vinterbröllopet, och det skulle kunna varit fantastiskt egentligen. Ja, det skulle kunna vara väldigt vackert. Mm. Det är på något sätt, jag skriver ju ganska... Jag kan säga att jag skriver mörkt, men jo, det gör jag, får erkänna det. Mm. Men jag liksom har också en dragning till det vackra, tror jag. Det vackra i språket och det vackra, de vackra scenerierna. Och jag tycker att det hjälper till på något sätt när man har en väldigt mörk historia man måste berätta. Att det liksom får vara, att läsaren får vara i det här sköna samtidigt. Det blir ännu mer smärtsamt. Ja, på ett sätt så blir det ju det. På ett sätt så blir det det. Mm. Men det är också så att det handlar väldigt mycket om kvinnor. Ja. Och som ett kvinnokollektiv nästan, hur man ändå är kvinna och försöker förhålla sig till varandra i det här. Mm. Ja, hon kommer från någonting som man kan kalla... De kallar det en liten kvinnoklan. Hon har sin mamma och sina två systrar. Mm. Och i bakgrunden en mormor som lever ett lite dubiöst liv. Och hon växer upp på liksom en bakgård i Marseille i de här labyrintiska hamnkvarteren där. Där jag tänker mig att det fanns en väldigt stark kvinnogemenskap för att alla männen var till sjöss. Så att det var bara kvinnorna och barnen hemma. Framförallt under kriget, ja, att det blev kvinnorna kvar. Precis. Och jag tycker inte jag ser så väldigt mycket av det där i Sverige. Men jag har ju rest mycket och där man ser ofta att liksom det här, hur kvinnor hjälper varandra. Och av behov och av tvång också, att man måste hjälpas åt. Vi har inte så mycket behov av det i Sverige, för vi är så otroligt individualistiska här och... Bara en för sig själv, så att säga. Men jag tycker det är lite fascinerande. Ju äldre jag blir, desto mer fascinerande tycker jag den här kvinnogemenskapen är. Lite som vi kanske hade det för 50 år sedan i Sverige. Du tar också upp ett annat väldigt känsligt ämne i boken. Och det är ju det här nästan förbjudna att man får ett barn som man inte kan älska. Mm. Och hur det är, hur man hanterar det. Mm. Och det är ju en viktig del i den här berättelsen. Ja, det är ju liksom den stora smärtpunkten, får man väl säga, den här berättelsen. Och romanen heter ju Vera, men huvudpersonen heter Sandrine och det är alltså Veras mamma då. Mm. Och Vera anspelar på det latinska ordet för sanning. Och Vera är liksom den här sanningen som inte får komma ut, var hon kommer ifrån, vem hon är, så att säga. Och jag har svårt att tänka mig något mer smärtsamt än att få ett barn och inte klara av att älska det barnet. Mm. Och vara medveten om att man inte klarar av att älska det fast man vill. Och det man påminns hela tiden om en mörk händelse inom det här barnet. Ja. Precis. Och jag får ju ofta den här frågan, är inte det väldigt smärtsamt att skriva om? Men det är det. Jag är ju själv mamma. Jag tror faktiskt just det skulle jag inte kunna skriva om det hade varit en egen upplevelse. Så hur tar du fram de här känslorna? Ja, hur gör man? Det är en lång process, ska jag säga. Mm. Jag tror överhuvudtaget att jag skriver ganska långsamt. Eller jag tar lång tid på mig med varje bok. Och en stor del av den tiden går åt till att leva sig in. Jag lyssnade ju på Eva Fröling här tidigare. Och jag tänker på det lite grann som skådespelarens inlevelse, instudering i en roll. Eller att man liksom gör den där långa resan som det är in i ett annat psyke. Som man samtidigt själv också skapar, så att det är en märklig process. Men jag tror att alltså, har man själv barn och har den där... natur... Kanske rädslan när man väntar barn. Ja, men någonstans... det är ju en stark drivkraft att skriva om det som skulle vara ens absoluta mardröm. Mm. Liksom, att man skriver om det för att det inte ska ske på något sätt. Vad ska jag säga? Det är ju författarens jobb att leva sig in i det som... Och privilegium också. Ja, precis. Privilegium, det är ju jättespännande. Men att leva sig in i också det som inte är ens egna erfarenheter. Mm. Väldigt mycket tycker jag också i lyssnandet. Jag har ju liksom varit en lyssnande människa hela livet. Alltså... Det är så stor del av skrivet. Alltså själva att sitta och skriva är bara en liten del av skrivet. Betrakta, lyssna, tänka, läsa och hela tiden samla på sig. Så att när man väl ska skriva någonting, då har man massa där som man kan liksom långsamt frilägga och använda sig av. Du har blivit väldigt rosad och prisbelönt för dina böcker. För det har inte varit så många romaner. Ändå, men du säger att du tar tid på det. Ja, jag tar tid på mig. Mm. Nu har det varit ett onormalt långt hopp mellan min tredje och fjärde. För att livet har bara stökat till sig en massa och tagit... då är det svårt att sitta och skriva. Mm. Men jag är också otroligt glad för hur den här boken har tagits emot. Det är någonting med att det är liksom kombinationen av,
av kritikerna och läsarnas erkännande. Mm. Det är jättefint. Du, skuld är tema också. Ja. Och det är naturligtvis också det du talar om när det gäller barnet och Vera. Men det finns mycket skuld i det här berättelsen. Och är det ett tacksamt ämne när man är författare? För det är ju så laddat. Det tror jag absolut. Skuld, all romankonst handlar ju någonstans om någon konflikt. Och skuld är ju i sig en konflikt mellan vad du har gjort och vad du tycker att du borde ha gjort. Mm. Eller vad du har underlåtit att göra kanske. Och jag kan ju säga att Sandrine och jag har liksom bråkat genom hela processen. Mm. För jag ser ju henne faktiskt som ett offer. Jag menar, dels så är hon oerhört ung. Hon är ju inte liksom en färdig människa ens en gång. Jag menar, hon är jätteung när allting sker. Och hon tycker samtidigt att hon är, inte förövare kanske, men i alla fall skyldig och bär ett ansvar i det som händer. Där hon lite grann lierar sig med fienden, som ju inte är helt ovanligt vid den här tiden heller att man gjorde. Det är det vi skulle kalla Stockholmssyndrom kanske, att man att man tyr sig till sin fiende för att det är där man överlever. Det är liksom det. Och sen ska man leva med det, men ja. Och där har ni bråkat. Ja, där har vi bråkat. Jag tycker hon är så hård. Hon är så hård mot sig själv. Mm. Det tycker jag. Nu har du lämnat Stockholm, har jag förstått. Mm. För att få ännu mer kanske lyssnande utrymme. Ja, det är oerhört tyst där jag bor. Jag bor på slutet av en väg, verkligen vägs ände. Ja, och det är mycket bättre för ditt... jag tycker om friktion och kontraster. Och jag älskar storstäder jättemycket. Och jag älskar det absolut ganska ödsliga landet också, där jag bor nu. Eller det är inte ödsligt, det finns fantastiska människor där. Grannar, det är bara att de är en bit bort. Men visst är det bra för skrivandet. Bra, väldigt bra för läsandet. Det upptäckte jag när jag kom ner, att det var så fantastiskt att hitta tillbaka till läsandet. För jag har inte haft för lite tid att läsa helt enkelt i de senaste lite stökiga storstadsåren. Så att det är en otrolig bonus. För mig så är läsandet och skrivandet är så tätt sammanvävda. Jag liksom, under varje arbetsdag så går jag i och ur min egen text och en massa andras texter samtidigt. Vad läser du för andra böcker just nu då? Ja, jag är en sån långsam läsare. Jag håller faktiskt på med Linn Ullmans bok fortfarande om sin uppväxt där. Vad heter den? Liv. Måste bara säga. Den som bra tittar på den. Den står stilla. Ja, det är i alla fall. Hennes föräldrar. Precis. Mm. Alla vet vilken bok vi menar, även om vi inte kommer ihåg titeln. Mm. Och jätteintressant. Det här tycker jag i alla fall är en oerhört läsvärd roman. Och man fascineras av ditt bildspråk, för du har väldigt... ett sceneri som är starkt i den här romanen. Så tack för att du kom hit. Tack.